Visst har du någon gång tänkt på hur framtiden ser ut? Och kanske ser du då surrande insektsodlingar i var och vartannat gatuhörn eller gröna väggar på en skyskrapa. I den här serien vänder vi blicken mot framtiden. Och vi kommer ta reda på mer om vilka utmaningar och lösningar forskare och experter ser. Välkommen till Hisspitch Framtiden. Dagens gäst är arkitekt Åsa Kallstenius. Hon och hennes team har undersökt hur vi kan bo mer delat och flexibelt i ett forskningsprojekt som de kallar elastiska hem. Kan det vara svaret på hur vi ska kunna bo mer tillsammans i framtiden? Hej! Välkommen! Tack så mycket. Tack. Ja. Men du Åsa, vad är egentligen ett elastiskt hem? Ett elastiskt hem är ett mycket mer delat hem än ett traditionellt hem där man har en privat lägenhet. Så istället för att allting är inom ens egna lägenhet så har man flyttat ut en del delade ytor som till exempel vardagsrum och kök i det gemensamma. Var kommer det elastiska in då? Är det några väggar som är som av gummi eller är det väggar man kan flytta? Eller är väggarna där de är men vi... Det elastiska kommer ju in i att gränsen mellan mitt och ditt har blivit förskjuten. Vi tror ju inte på att till exempel det här är mitt och det här är hela tiden delat 100% med alla. Man måste hitta grader av i det här huset. Hur många delar jag en yta med för att känna liksom tillhörighet till den här ytan. Och det elastiska kommer in i att då du kan ha en lägenhet som är 3 små rum och ett litet pentry. Men i samma hus så finns det liksom från 1 rum upp till 5 rum. Och sen så finns det fria rum som vi kallar för privata rum. Som blir lite det man behöver ha dem till. Ja, som du då kan tidsabonnera och säga, men just nu har min familj... Nu kommer farmor på besök. Ja, och då kan man liksom ha tillgång till det där rummet och privatisera det rummet över en tid. Det här betyder då, om alla är villiga att avvara några kvadratmeter från det som förut var eget till det gemensamma, så kommer det gemensamma vara så stort så skulle man kunna säga att man får bo större. Det är det som är hela poängen. I det här nya elastiska huset så kanske du har 40 kvadratmeter eget. Men du kanske har 240 gemensamt. Så du bor ju i en enorm lägenhet. Så om man tänker bort det här mellan mitt och ditt så kommer upplevelsen också vara att du har ju faktiskt tillgång till någonting som är så himla mycket större helt plötsligt. För att du vågar dela det med grannarna. Okej, men vilka delar av en lägenhet är det man kan tänka sig att dela med andra? Det är lite olika beroende på hur stor familjen är. Men man kan säga generellt har folk väldigt svårt att dela säng med någon. Att inte känna så här, det här är min säng. Det låter, den skriver jag under på. Ja. Ja. Alltså det här privata spacet som är ointagligt för någon annan är ju oerhört viktigt och mänskligt. Sen är toalett någonting man gärna har själv. Det känns som att det kan finnas vissa sociala utmaningar här. Vilka utmaningar kan ni se för det här samboendet? Vi tror att man delar på någonting som vi kallar våningsgemensamt. Så man delar det med några färre. Och då är det lättare att komma överens om det. Och sen finns det någonting som vi kallar för husgemensamt. Som är då tillåtet eller tillgängligt för hela huset. Och då har vi tänkt att kök till exempel, ja, det kanske finns på varje våningsgemensamt. Och så är det möjligtvis ett storkök för husgemensamt. Kommer man göra saker tillsammans? Tänker ni så här, nu vill alla kolla på tv på fredagskvällen. Mölar vi ihop oss i soffan? Eller ska man liksom, bokar man tv-soffan? Nej, vi tror inte att man bokar. I de här gemensamma, det är det som vi kallar de här flexprivata rummen. Då kan man boka. Men absolut handlar det om att liksom sätta upp spelregler i det här huset för att komma överens. Och det är också en del i att träna oss själva i att möta andra. Att inte bli så
rädda för vår granne. Och det handlar också om att dela kunskap med varandra och det är som att man skapar en by eller en större familj. Alltså jag som har småbarn, jag känner att det här låter som en dröm. Att ha liksom fler människor som kan finnas där i vardagsrummet och kolla så att ingen liksom välter ner något. Eller ja, så. Eller kan du passa mina barn medan jag går ner i tvättstugan? Så att det är ett sätt att liksom få vardagslivet för många att gå ihop lite enklare, att hjälpas åt. Men nu håller ju folk på och bygger, alla ska ha såna här jättetjusiga kök men ingen lagar mat i dem. Kommer det lösa det problemet också alltså? Det kommer ju lösa i alla fall att vi inte behöver bygga lika många kök. Det är det som blir effektivt i det här huset. Att vi optimerar. Man kommer kunna bo fler människor på samma yta och bygga färre kök, färre badrum, färre av allting. Så det är ett annat sätt att liksom tänka på, alla de här byggstenarna som vi har i våra traditionella hus, om vi plockar runt dem på lite nya sätt och framförallt tänker så här, allt som vi kan dela, om vi sätter det tillsammans, hur gör vi då? Och då blir det färre kök, färre meter kök. Men att dela de här gemensamma ytorna, kök eller så, är vi verkligen redo för det? Jag tror inte alla är redo för det. Men det kommer alltid finnas några som är redo. Men i och med att det är väldigt lite av det som byggs idag eller det som finns som erbjuder det här, så har ju människor ingen möjlighet att leva tillsammans på ett annat sätt. Men då så kan vi ta och kolla på hur ett sånt här elastiskt hus kan se ut? Det tycker jag. Följ med. Yes. Och här står ni med ett elastiskt hus. Ja. Titta! Vad är det vi ser här då? Man kan väl säga att det är som en visionsbild för de gemensamma ytorna i ett hus. Okej, men om man tittar på det här, kommer man per automatik vilja dela allt för att man flyttar till det här huset? Tror ni, kommer det verkligen naturligt för oss? Nej, det kommer nog inte helt naturligt om det inte finns en struktur för det. Det kommer vara jättemycket liksom, hur vi har byggt huset från början. Man kommer ju i alla fall inte kunna dela om inte det finns förutsättningar för det. Okej, så ni bygger fram gemenskapen liksom? Ja. Men om man ska samsas om så här mycket och så här många ytor och aktiviteter, kommer man inte behöva i huset någon liksom form av någon som bestämmer, alltså husets regering eller något? Så det handlar ju mycket om att man måste komma överens om reglerna tillsammans. Att om man samarbetar även kring det så skapar man ju också tillit till varandra. En annan sak som man ser här, det är alltså med det här återbruk här och odla här. Det känns väldigt så här hållbart. Ja, men just poängen är att det är ett resurseffektivt system som finns här som framförallt också är synligt för de som bor. För att om det är synligt så är tröskeln låg för att kunna använda det och att man ska bli medveten om sin egen konsumtion på det sättet. Och det här är alltså en planlösning för ett elastiskt hem, eller är det två? Ja, det är en del av en planlösning. Man kan säga ett halvt hus just här. Så här ser du två privata delar. Du ser det traditionella trapphuset som vi annars bara har gemensamt. Just det. Men sen så ser du den här ytan som då är våningsgemensamt eller husgemensamt. Okay. Och kommer ihåg att jag pratade om en flexprivat yta. Som man kunde paxa. Som man kunde paxa och göra privat en viss tid. Just det. Och vad är det här för gubbar då? De som är här är de som ska bo i huset? Ja, men det kan man säga är olika typer av familjekonstellationer eller människor som kan tänkas bo här. En barnfamilj eller en singel eller ett par eller två kompisar. Och vad är rutorna då? Man har ju olika preferenser så att man vill dela olika tider i livet kanske. Så en barnfamilj, då kanske man vill ha ett litet kök för att kunna laga frukost och värma välling konstiga tider på dygnet. Men som man är ensam, då kanske man istället har ett stort behov av sällskap och vill dela på mycket mer just för att träffa andra och få ett sammanhang. Och när kan jag få flytta in i ett sånt här hus då? När är det klart? Vi vågar inte säga exakt när ett helt koncept är färdigt. För det har vi inte en beställning på. Men vi har många intressen och vi gör vissa delar av elasticitet i våra projekt redan idag. Man kommer kunna flytta in i delar av delande. Skriv upp mig på den där intresselistan. Okej, Åsa, nu ska vi avsluta med något som heter framtid versus framtid. Är du beredd? Jag är beredd. Vem flyttar du helst in med? Vänner eller folk som du inte ens känner? Folk jag inte känner i hopp om att de blir mina vänner. Eget eller delat badrum? Egen toalett. Och resten delat? Ja, det är okej.
Högteknologi eller halmbalar? Där tar jag nog halmbalar. Jag har inte så hög tilltro till att vi ska lösa allting tekniskt. Kärnfamilj eller kollektiv? Där väljer jag kollektiv. Det är ju den utvidgade familjen jag tror är framtiden. Det hade jag nästan kunnat tänka mig. Ja. Är du online eller offline i hemmet i framtiden? Båda. Framförallt vissa delar där jag är helt offline. Det var det, Åsa. Tack så mycket. Tack! I framtiden delar allt och alla på något. Vi kanske delar morgonrutin med grannen, och grannen är förresten en matlagningskompis också. Och dessutom en extra vuxen i all vardagslogistik. Vi kanske kommer bygga bort både ensamhet, materialbrist och energibehov på samma gång. I framtiden är allt möjligt.